ser en dörr där. Och så. Här uppe där de badade högst. Men Dennis! Jasmin, här uppe sprang vi. Kolla, här uppe på taket. Är det samma båt? Det är samma, det är en kopia på den åker. Den var för en orange, den var blå. Visa den var orange, inte orange. Den är inte orange. Det var så den var. Den var från min. Och det här sprang med. Nej, det sprang uppe. Kom ihåg den. Det är hela svängen uppe. Här, på mitten. Åh, skjuts vad du ser så att du ser på pitten lite. Skjut! Jag får lyfta dig, vänta. Men bärbys. Jasmin, vad äter buffé du? Vad äter du för mat då? Vad åt du? Vad åt du för mat? Du har matat mig med efterrätt. Eller hur? Och där sitter pappa, där sitter du med. Jag ska äta mera. Äta mera, jag måste känna in sängarna här. Jag har petaler mycket. Du låter ändå sitta ut, jag vet inte någonting. Hej Kajke! Hej Jenny! Jag kan läsa blocka med lån. Wow! Det läser bella. Vad gjorde du? Kanske inte är det. Spring på mer än vad du äter. Kanske visa dina klubbor nu. Vart tog du vägen? Ja. Ni ska vila lite. Han har fått Alvedon, den stackars sjukingen. Vad tycker du om din sjuksäng då? Den är skön. Kanske hur går det med klubborna? Inte bra. Men då sitter du mätt nu efter att ha mat. Jag har aldrig sett äta så mycket mat. Jag är fortfarande inte mätt, men... Nej. På riktigt. Oj, det skulle ha stannat då. Ja, jag tänkte pappa, stanna. Pappa, titta. Ja, stanna lite till. Men... Wow! Wow, de är här i mörk! Mm. Vi kunde stanna. Få se. Och de har petat så mycket här. Det är vattenmelon! Gud vad gott. Blå! Ja, om jag får, men alltså... Ja, Torro! Här då! Tack! Det är kronor. Nej, så fick man en melonklubba! Jag tycker inte om petat. Melonklubba, hur smakar den då? Nej, det är inte papper på den. Ja, men det är lite papperskorna. Men mamma, kan du hjälpa mig komma upp? Jag är alldeles självklart. Ska du komma upp till den? Men, jag kan bära upp mig då! Ja, vi ska bära upp dig. Jag klättrar! Kommer du upp själv? Nej. Nej, jag ska hjälpa dig. Jag fan gjorde sönder den här. Oj då. Ja, men det gör ingen. Vi ska bära upp. Vilken sorts tycker du ser godast ut då? Citron. Citron. Men vänta, ett sån här bena. Vad är det med då? Citron. Va? Vad är det? Har du tagit bort nio klubban? Det är kanske olika i dem. Där är Dennis, det där jag ser i spegeln. Nej! Cola. Nej, jag köpte ju den här blåa för att han gillade kolan. Så får inte den enda blå i stackaren. En sån där klubban. Nej, men jag bytte ju ut dem. Va? För att jag tappade det så bam. Så alla så fick sönder. Jag gick och bytte ut dem. Ska fixa det på dem. Men den var ju blå. Den var ju blå. Den var ju blå. Så det var inte ditt fel. Nej, det hoppas jag inte. Nej. Nej, säg inte. För jag råkade tappa så bara bam. Fråga pappa så jag var tvungen att gå och byta skit. Alltså det är kul bara att jag är sjuk. Den är så du fan var sjuk. Annars hade det varit skitkul. Och Rashid han är trött. Och Caspian, jag vet inte vad. Tyst, vänta, tyst. Gud, den är så rörlig. Jävla alkoholist. Jävla alkoholist. Jävla alkoholist. Jävla alkoholist. Jävla alkoholist. Jävla klubba. Den här stora klubban. Jag ser det som att sitta ordentligt. Nu ska man alltså dra ut. Aj. Hur är det? Och sen undrar man varför det går där i skräven.